Cuenta. Citrón. Borzo. ¿Ah? Borzo. ¿Dónde es Citrón? Du kan ju känna lite på bordet här, så känner du. Ja. Här har jag någon nu. Ja. Och stadigt. Nu kan du börja. Kör du ingressen först. Hej och välkomna till fredagsdrinken. Vadå? Okej. Okay. Du måste ju... Hej och välkomna till fredagsdrinken. Idag ska vi blanda någon... Jag vet inte vad. Vi testar och ser. Vad är det för spritinna då? Det är... Du måste kunna lukta. Känner jag ingen lukt? Vet du fan. Provsmaka lite rent. Nej. Se, glas där. Jävlar. Hämta is. Ja. Kom den här grejen. Det var snål. Var han snålen? Nej, snål. Nej, den känns ganska normal. Där rinker väl inte jag, va? Nej, inte ens. Är det 50-50 eller? Typ. Oh. Kan du ta flaskan? Men ställ den, jag har en bok. Rakt ner, rakt ner. Nej, inte. Nej, nej. Nej. Där. Där. Och sen... Han tar lite mjölk. Vad mjölken blir det då? Men du har ju för lite sprit i. Jo, jag vill inte. Kan du öppna? Du kan ställa den med. Här. Ska du öppna här? Ja. Mm. Det går ju bra det här. Hade du någon vinnare i helgen eller? Idag är slapp nummer 1, nummer 5. Zidane Griff. Tror jag vinner enkelt. Toppa med is eller? Jag hittar ingen is. Jo, det finns i andra lådan ska jag göra. Andra fryslådan. Ja. Lite citron för dig. I det här? Ja. Ja, jag måste det vara med lite fuktighet också, det är bara... Åh, fy fan! Vad är det för jävla häxblandning? Det är du som har blandat! Ja, jag vet ju fan vad det är. Här har du ditt påsen. Ska jag göra det så här? Vi ställer ner glasen. Mm. Ja, ja. Har du haft i citron? Ska jag dela den eller? Den är inte haft i. Jag delar. Det där gick ju ganska skapligt. Ja. Vet du än du brukar här? Ja då. Liknande. Liknande? Du, sluta. Jag brukar för fan... kasta bort den där skiten. Jag tar. Laddar du inte på? Ja, men jag vet inte vad jag gör. Du får leta reda på glaset, sen har du lite citron. Rakt ner av citron där. Och pressa lite citron där. Citron? Bort. Längre bak. Glas också. Får man ta i lite hårdare? Du. Det är verkligen riktig ungen. Vad fan var det där? Det blir jättebra. Så. Och så svepar du det där. Åh, svepa. Fan. Vad heter den där rynken då? Var stark? Nej. Absolut inte. Det var ju bara mjölk. Asså? Tror jag. Vad heter den där då? Limpos Fyrlim kan man kalla det. Kör vi på. Den är skitbra. Grymt. Snyggt jobbat. Ja.
Stäng av. Det var något sprit i överhuvudtaget. Känns lite bara mjölkig. Mm. Jag sa att det är lite sprit. Mjölk tar lätt över handen. Du menar han. Ja, passa. Va? Du kan stänga av.